Sitta. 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 Skicka. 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 Skrika. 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 Bra. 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 Svag. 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 Besök. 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 Dansa. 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 Döda. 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 Väska. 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 Polis. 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 Sitta. Sitta. Skicka. Skicka. Skrika. Skrika. Bra. Bra. Svag. Svag. Besök. Besök. Dansa. Dansa. Döda. Döda. Väska. Väska. Polis. Polis. Snabb. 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 Moster. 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 Räv. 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 Kök. Kök. Kök.
kök tacka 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 vatten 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 skön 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 hjälp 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 jobb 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 vår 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 snabb snabb moster moster räv räv kök kök tacka tacka vatten vatten skön skön hjälp hjälp jobb jobb vår vår inbjudan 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 öra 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 bära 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 sova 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 lejon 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 tvärs över tvärs över tvärs över tvärs över stanna kvar stanna kvar stanna kvar stanna kvar stor stor
Stor. Stor. Borsta. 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 Sjuk. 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 Inbjudan. Inbjudan. Öra. Öra. Bära. Bära. Sova. Sova. Lejon. Lejon. Tvärs över. Tvärs över. Stanna kvar. Stanna kvar. Stor. Stor. Borsta. Borsta. Sjuk. Sjuk. Lång. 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 Blå. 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 Anlända. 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 Hoppas. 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 Bära. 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 Peppar. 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 Kontrollera. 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 Ha. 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 Kock. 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 Dyr. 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 Lång. Lång. Blå. Blå. Anlända.
Anlända. Hoppas. Hoppas. Bära. Bära. Peppar. Peppar. Kontrollera. Kontrollera. Ha. Ha. Kock. Kock. Dyr. Dyr. Studie. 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 Aldrig. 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 Små. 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 Linjal. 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 Punkt. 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 Godis. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Fisk. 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 Skriva. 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 Hård. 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 Studie. Studie. Aldrig. Aldrig. Små. Små. Linjal. Linjal. Punkt. Punkt. Godis. Godis. Använda sig av. Använda sig av. Fisk. Fisk. Skriva. Skriva. Hård. Hård.
Studerande. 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 Känsla. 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 Höger. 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 Näsa. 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 Leva. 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 Läkare. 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 Komma. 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 Tror. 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 Fläsk. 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 Ung. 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 Studerande. Studerande. Känsla. Känsla. Höger. Höger. Näsa. Näsa. Leva. Leva. Läkare. Läkare. Komma. Komma. Tror. Tror. Fläsk. Fläsk. Ung. Ung. Dålig. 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 Dotter. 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 Fråga. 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 Mycket. Mycket. Mycket.
Mycket. Värma. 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 Grå. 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 Passera. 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 Arg. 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 Göra. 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 Skjorta. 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 Dålig. Dålig. Dotter. Dotter. Fråga. Fråga. Mycket. Mycket. Värma. Värma. Grå. Grå. Passera. Passera. Arg. Arg. Göra. Göra. Skjorta. Skjorta. Alltid. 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 Sax. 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 Både. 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 Arbete. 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 Kort. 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 Volleyboll. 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 Mor. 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 Trevlig. Trevlig.
Trevlig. Trevlig. Kniv. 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 Tand. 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 Alltid. Alltid. Sax. Sax. Både. Både. Arbete. Arbete. Kort. Kort. Volleyboll. Volleyboll. Mor. Mor. Trevlig. Trevlig. Kniv. Kniv. Tand. Tand. Smutsig. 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 Bra. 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 Tunn. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Delfin. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Ljuv. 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 Dryck. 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 Vegetabiliska. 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 Smutsig. Smutsig. Bra. Bra. Tunn.
Tunn. Koka upp. Koka upp. Delfin. Delfin. Skaffa sig. Skaffa sig. Känna till. Känna till. Ljuv. Ljuv. Dryck. Dryck. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Hacka. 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 Mormor. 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 Fotboll. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Flyga. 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 Hoppa. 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 Gråta. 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 Vänta. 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 Salt. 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 Håll. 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 Hacka. Hacka. Mormor. Mormor. Fotboll. Fotboll. Tycka om. Tycka om. Flyga. Flyga. Hoppa. Hoppa. Gråta. Gråta. Vänta. Vänta. Salt. Salt. Håll. Håll.
Prata. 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 Häst. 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 Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Skära. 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 Gul. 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 Familj. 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 Molning. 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 Knä. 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 Go. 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 Strumpor. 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 Prata. Prata. Häst. Häst. Ring upp. Ring upp. Skära. Skära. Gul. Gul. Familj. Familj. Molning. Molning. Knä. Knä. Gå. Gå. Strumpor. Strumpor. Färg. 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 Runda. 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 Sylt. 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 Get. Get. Get.
Get. Avsluta. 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 Behöver. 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 Klassrum. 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 Kärlek. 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 Grön. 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 Bröst. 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 Färg. Färg. Runda. Runda. Sylt. Sylt. Get. Get. Avsluta. Avsluta. Behöver. Behöver. Klassrum. Klassrum. Kärlek. Kärlek. Grön. Grön. Bröst. Bröst. Mjölk. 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 Skrivbord. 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 Gå. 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 Sälja. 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 Ut. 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 Groda. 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 Ner. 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 Sur. Sur.
Sur. Sur. Torr. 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 Växla. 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 Mjölk. Mjölk. Skrivbord. Skrivbord. Gå. Gå. Sälja. Sälja. Ut. Ut. Groda. Groda. Ner. Ner. Sur. Sur. Torr. Torr. Växla. Växla. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Väder. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Steka. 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 Post. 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 Törstig. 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 Golv. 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 Fot. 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 Bröd. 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 Långsam. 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 Ha på sig. Ha på sig. Väder. Väder. Ha kvar. Ha
Ha kvar. Steka. Steka. Post. Post. Törstig. Törstig. Golv. Golv. Fot. Fot. Bröd. Bröd. Långsam. Långsam. Lyssna. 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 Låna. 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 Penna. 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 När. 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 Kyckling. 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 Gaffel. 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 Hund. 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 Vilja. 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 Varm. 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 Stänga. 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 Lyssna. Lyssna. Låna. Låna. Penna. Penna. När. När. Kyckling. Kyckling. Gaffel. Gaffel. Hund. Hund. Vilja. Vilja. Varm. Varm. Stänga. Stänga.
Fylla. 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 Mus. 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 Fånga. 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 Anteckningsbok. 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 Brorsan. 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 Hitta. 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 Ge. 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 Ägg. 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 Köpa. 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 Häftigt. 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 Fylla. Fylla. Mus. Mus. Fånga. Fånga. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Brorsan. Brorsan. Hitta. Hitta. Ge. Ge. Ägg. Ägg. Köpa. Köpa. Häftigt. Häftigt. Dröm. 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 Gruta. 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 Öppna. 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 Rik. Rik. Rik.
rik spela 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 ringa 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 närvarande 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 suddgummi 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 träffa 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 tjock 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 dröm dröm gryta gryta öppna öppna rik rik spela spela ringa ringa närvarande närvarande suddgummi suddgummi träffa träffa tjock tjock oroa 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 tillbaka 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 tidigt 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 sjuksköterska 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 sluta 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 ha sönder ha sönder ha sönder ha sönder potatis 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 orm orm
Orm. Orm. Stå. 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 Sväng. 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 Oroa. Oroa. Tillbaka. Tillbaka. Tidigt. Tidigt. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Sluta. Sluta. Ha sönder. Ha sönder. Potatis. Potatis. Orm. Orm. Stå. Stå. Sväng. Sväng. Stol. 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 Start. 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 Klocka. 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 Dö. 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 Arm. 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 Bok. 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 Av. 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 Se. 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 Ganska. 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 Gammal. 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 Stol. Stol. Start. Start. Klocka.
Klocka. Dö. Dö. Arm. Arm. Bok. Bok. Av. Av. Se. Se. Ganska. Ganska. Gammal. Gammal. Frånvarande. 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 Kanske. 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 Runt. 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 Flytta. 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 Måla. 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 Resten. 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 Tallrik. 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 Kjol. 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 Lärare. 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 Sätta. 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 Frånvarande. Frånvarande. Kanske. Kanske. Runt. Runt. Flytta. Flytta. Måla. Måla. Resten. Resten. Tallrik. Tallrik. Kjol. Kjol. Lärare. Lärare. Sätta. Sätta.
Baka. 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 Armbåge. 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 Plocka. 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 Ben. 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 Dörr. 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 Kläder. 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 Bakåt. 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 Blomma. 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 Dra. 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 Mun. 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 Baka. Baka. Armbåge. Armbåge. Plocka. Plocka. Ben. Ben. Dörr. Dörr. Kläder. Kläder. Bakåt. Bakåt. Blomma. Blomma. Dra. Dra. Mun. Mun. Säga. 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 Ansikte. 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 Byta. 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 Axel. Axel. Axel.
Axel. Billig. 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 Kall. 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 Ledsen. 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 Lätt. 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 Nu. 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 Socker. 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 Säga. Säga. Ansikte. Ansikte. Vita. Vita. Axel. Axel. Billig. Billig. Kall. Kall. Ledsen. Ledsen. Lätt. Lätt. Nu. Nu. Socker. Socker. Fröken. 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 Tå. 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 Leende. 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 Nacke. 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 Låg. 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 Farfar. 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 Mat. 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 Hög. Hög.
Hög. Hög. Efter. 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 Sjunga. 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 Fröken. Fröken. Tå. Tå. Leende. Leende. Nacke. Nacke. Låg. Låg. Farfar. Farfar. Mat. Mat. Hög. Hög. Efter. Efter. Sjunga. Sjunga. Ris. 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 Lim. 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 Röd. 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 Tandläkare. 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 Katt. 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 Farbror. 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 Frukost. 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 Falla. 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 Läsa. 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 Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Ris. Ris. Lim. Lim. Röd.
Bröd. Tandläkare. Tandläkare. Katt. Katt. Farbror. Farbror. Frukost. Frukost. Falla. Falla. Läsa. Läsa. Lära sig. Lära sig. Björn. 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 Blåsigt. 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 Elefant. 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 Vän. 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 Svart. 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 Betala. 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 Lila. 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 Bakom. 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 Räkna. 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 Ursäkt. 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 Björn. Björn. Blåsigt. Blåsigt. Elefant. Elefant. Vän. Vän. Svart. Svart. Betala. Betala. Lila. Lila. Bakom. Bakom. Räkna. Räkna. Ursäkt. Ursäkt.
Kör. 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 Börja. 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 Fattig. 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 Nötkött. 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 Promenad. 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 Prova. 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 Tillsammans. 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 Följ. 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 Ensam. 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 Cykel. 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 Kör. Kör. Börja. Börja. Fattig. Fattig. Nötkött. Nötkött. Promenad. Promenad. Prova. Prova. Tillsammans. Tillsammans. Följ. Följ. Ensam. Ensam. Cykel. Cykel. Snabbt. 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 Får. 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 Söt. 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 Simma. Simma. Simma.
simma. Igen. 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 Förlåt. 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 Caps. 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 Tumme. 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 Tryck. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Snabbt. Snabbt. Får. Får. Söt. Söt. Simma. Simma. Igen. Igen. Förlåt. Förlåt. Caps. Caps. Tumme. Tumme. Tryck. Tryck. Njut av. Njut av. Öga. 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 Rena. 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 Springa. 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 Stövlar. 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 Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Gris. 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 Slips. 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 Kanin. Kanin.
Kanin. Kanin. Valp. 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 Lycklig. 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 Öga. Öga. Rena. Rena. Springa. Springa. Stövlar. Stövlar. Kolla på. Kolla på. Gris. Gris. Slips. Slips. Kanin. Kanin. Valp. Valp. Lycklig. Lycklig. Förstå. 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 Rör. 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 Mage. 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 Lektion. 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 Äta. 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 Jacka. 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 Säker. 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 Byxor. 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 Ful. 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 Tvätta. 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 Förstå. Förstå. Rör. Rör. Mage.
Mage. Lektion. Lektion. Äta. Äta. Jacka. Jacka. Säker. Säker. Byxor. Byxor. Ful. Ful. Tvätta. Tvätta. Djur. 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 Känna. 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 Så. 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 Hungrig. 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 Blåsa. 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 Tärningar. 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 I. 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 Beröm. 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 Kropp. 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 Innan. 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 Djur. Djur. Känna. Känna. Så. Så. Hungrig. Hungrig. Blåsa. Blåsa. Tärningar. Tärningar. I. I. Beröm. Beröm. Kropp. Kropp. Innan. Innan.
Skratt. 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 Stark. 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 Lära. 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 Växa. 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 Myra. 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 Brun. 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 Svår. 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 Anka. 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 Våt. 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 Tala. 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 Skratt. Skratt. Stark. Stark. Lära. Lära. Växa. Växa. Myra. Myra. Brun. Brun. Svår. Svår. Anka. Anka. Våt. Våt. Tala. Tala.